Pass. Humor, jo, men det där är bara irriterande. Pass, jag har bara tycker på. Men vad fan vill du? Har du provpass? Va? Provpass är den nya bussen. Papazzi. Eller hur? Provpass är den nya bussen. Provpass är den nya pizza. Han kan jag skriva. Okej. Det är din idé. Jag har läst på den. Jag tror att han satt.